Då ska jag försöka förhålla mig lite kort här till det som vi kallar för anmälningsplikt. Och huvudinnehållet i det här handlar om när kan man straffas för att man inte har gjort någonting. Det vill säga när är underlåtenhet att agera ett brott? Vi har ju tidigare pratat om garantställning och det kan ju innebära att man, om man har garantställning i relation till någon annan, så kan man straffas för underlåtenhet att inte göra på ett visst sätt och det får konsekvensen en viss följd. Då kan man straffas för det. Men gemene man, du och jag, har liksom inte garantställning gentemot alla våra medmänniskor som vi går runt och träffar på stan sådär, utan det är bara i vissa specifika situationer som vi har den här garantställningen. Och då kommer vi hit, nämligen när är det då ändå så att vi har en skyldighet att på något sätt ingripa vid brottslighet? Jo, genom straffbarhet på grund av underlåtenhet. Och då är det så att man egentligen inte är skyldig att ingripa så tillvida att man måste liksom inte hoppa emellan knivmannen och den som knivmannen ska hugga i bröstet. Såklart, det är generellt en ganska dum idé att göra det. Men då är vi inne på nödvärnssituationen, då kan du använda lite våld och sådär. Men det är inte det vi pratar om här. Jag ska försöka förhålla mig, eller hålla mig till det. Du behöver alltså inte ingripa på det sättet, men du måste anmäla om du får kännedom om förberedelsefas för vissa typer av brott och eller brottets pågående fullbordan, alltså att du ser när brottet begås. Och det här har vi 23.6 i brottsbalk. Den som underlåter att i tid anmäla eller annars avslöja ett förestående eller pågående brott ska, i det fall det är särskilt föreskrivet, ser ni att vi har highlightat det lite grann där, dömas för underlåtenhet att avslöja brott. Så det kan heta, du döms för underlåtenhet att avslöja mord, till exempel. Den här meningen är central, eller den här delen av meningen är central, för där står det nämligen att det måste uttryckligen stå i lagen att just det här brottet är ett brott på underlåtenhetsnivå, underlåtenhet att avslöja nivå. Så vi går vidare här och då har jag ett par exempel här. 3.11 har vi haft upp innan när vi har pratat om försök, förberedelse, stämpling till olika typer av brott, så har vi exemplifierat med 3.11. Så vi kan ta det igen, så såg ni att det finns andra exempel också om man vill. Så det man gör är att man går till det kapitel i brottsbalken, om det är ett brott som finns i brottsbalken, annars får man ju gå till särskild specialstrafflag då, om det är något annat brott. Och så går man till det i brottsbalken i alla fall, det kapitel som innehåller brottet i fråga. Och sen så går man mot slutet av det kapitlet och då har vi nästan alltid då en paragraf som handlar om vilka brott i det här kapitlet är brott på förstadienivå, de här försök, förberedelse och stämpling. Och i samma paragraf så står det då ibland också att samma brott är brott på underlåtenhet att avslöja nivå. Så här har vi då en uppräkning av de brotten som man måste avslöja om man vet att de är antingen i förstadiet till ett sådant brott, att någon planerar det här brottet eller att brottet är under fullbordan. Alltså att man avslöjade på bar gärning, skulle man väl kunna säga i så fall. Yes, det här är anmälningsplikt vid vissa brott.